Hej tjejer! Idag ska jag till Gracia och kolla på bio. Äta lite middag. Så jag håller på att gå upp för gatan här. Ganska fint. Det är väldigt varmt och gött ute. Och så där kan det se ut. Folk sitter ute och snackar och så. Och imorgon så vet jag att ni ska träffas, du och Minea och Li, båda två, hemma hos Minea. Vad härligt. Så jag hoppas jag kan ringa till er när ni är där imorgon, så jag bara får se hur glada ni är. För ni är glada när ni träffas, och jag kommer bli så glad när jag får träffa er. Jag älskar er. Hej då.